Vi tackar Briggen för utmaningen. Den antar vi såklart. Vi på MKB skänker också 15 000 kronor till ALS-forskning. Det gör vi via Ulla-Karin Lindqvist stiftelse. Samtidigt vill vi passa på att utmana tre branschkollegor. Det är Fastighetsägarna Syd, det är HSB Malmö och Stena i Malmö. Är ni klara? Ja! Yeah!